Ni ser vad ni är sugna på. Ska vi testa den? Vi kan testa den. Vad säger vi? Då kör vi. Fredrik, C-moll. D-moll, D-moll, minus femma. D-moll, minus femma. D-moll, det är skitenkelt. Det är mycket bättre när vi ser. Det är då bara. Det är bara så. Jag bara tar några skjutsa toner typ. Du ska... Så testar vi köra upp och så... Ja, vi kör. Vi kan hänga på solen i C-moll. Mm. Ja. Så kan vi. Det är ja, jag vet inte. Det är tonen på lite samma. Det är skitsamma. Ja, vi ska testa köra. Ska vi testa köra? Kör Alltid.
scat, you know? All right. When's the last time you had that happen? Yeah. What the hell's this trip? What the fuck you feel? Cable, maybe. Oh, crap. Oh, that fucking bad cable. Come on. Now we know which one it is. All right, fine. We can fold it. Unless you really want to.